Hallå, hallå! Okej, så alldeles nyligt så har jag läst ut följande bok. Vandra fjäderlätt för njutbara färder av Jörgen Johansson. Och den här boken har jag läst därför att jag behövde få lite inspiration inför en fjällvandring som jag ska göra om några dagar. Jag tänkte gå från Abisko till Nikkaluokta. Det är en vandring på ungefär 10-11 mil. Och tanken är att försöka göra den här vandringen så njutbar som möjligt. Och det gör man lämpligtvis genom att inte bära med sig alldeles för tung utrustning och inte med sig massa krimskrams. Det som Jörgen Johansson framförallt försöker förmedla med den här boken, det är ju att vi ska satsa på ett koncept som kallas för 3 för 3. Och det betyder att de 3 tyngsta detaljerna som vi ska bära, de består av ryggsäck, tält och sovlösning, vilket innebär sovsäck och liggunderlag. Och de här grejerna ska inte väga mer än 3 kilo. Så det är det man kan spara mest vikt på. Så för min egen del så har jag en ryggsäck som väger ganska exakt 1 kilo. Det är en Exped Lightning 45. Den har ett bärsystem av en T-formad aluminiumskena. Man ställer in rygglängden genom att justera det här bandet här för att få liksom bäst bärkomfort, för att avlasta vikten över höft och axlar. Så den här ryggsäcken har jag nyligt köpt, så att den är nog av det tyngsta laget, som sagt 1 kilo. Så man hade kunnat spara några hekton här, men ja, det får duga. Det blir nog bra ändå. Och nästa grej när det kommer till 3 för 3, det är alltså tält. Jag har ett Hilleberg Enan enmanstält för 3-säsongsbruk. Särskilt anpassat för fjällmiljö. Det väger uppåt 1,2 kilo det här. Så att även här hade man kanske kunnat spara några hekton. Men jag har köpt det här tältet för 1,5 år sedan och då var jag inte lika inne på 3 för 3, så att men det får funka ändå liksom. Det är ju inte alldeles för tungt, så att, och det är ju ett rejält tält. Det funkar ju bra för fjällmiljö. Det är lätt att slå upp och så vidare. Och den sista biten i 3 för 3, det är ju som sagt sovlösningen. Sovsäck och liggunderlag. Sovsäcken är en dynsovsäck som jag har packat ner i en drybag nu inför resan. Det är av märket Cumulus Lightline 300. Den klarar ungefär 0 grader. Väger drygt 600 gram. Den här sovsäcken har jag haft i ett par år och jag är väldigt nöjd med den. Så den får åka med. Och liggunderlaget är ju ett Bergans Sleeping Mat Extreme. Väger runt 600 gram också. Jag har testat både uppblåsbara liggunderlag och cellplastunderlag som den här. Och jag trivs väldigt bra med att sova på hårt underlag. Eller relativt hårt underlag i alla fall. Så att det här funkar väldigt bra för mig. Jag behöver inga uppblåsbara grejer. Och det här är ju idiotsäkert. Du får inga punkteringar på en sån här. Så det funkar liksom i alla lägen. Så totalt har vi alltså, ja, i runda slängar 1 kilo för ryggsäck, 1,2 för tält och 1,2 för sovlösning. Så då hamnar vi på 3,4 kilo för de 3 tyngsta grejerna. Så vi klarar inte riktigt av 3 för 3, men vi säger 3,4 för 3 och
Och så får vi helt enkelt leva med det. Så då ses vi i nästa del. Där vi ska gå igenom resterande utrustning som jag ska ta med på den här vandringen från Abisko till Nikkaluokta. Så då ses vi snart igen. Adios!